Hej och välkomna till den här lilla instruktionsfilmen som ska visa hur man lägger in ett YouTube-klipp in i ett meddelande. Och här ser vi då ett exempel där den ligger inbäddad i meddelandet. Ett ganska lagom storlek tror jag. Det får man bestämma själv såklart hur man vill ha den. Men sådär. Ser den ut, den är inbäddad och fin, och kör man igång den här så ser man att man kan också stoppa och så. Precis alla kontroller man vill, man kan också poppa ut den såklart i full screen. Så ser själva resultatet ut. Vi ska alltså se på hur man egentligen gjorde det här. Så, då har vi gått in här på YouTube och vi ska då se hur man bäddar in det här. Och då väljer man dela. Och då får vi ju själva länken här. Men vi är ju faktiskt intresserade av att bädda in den här. Så då trycker vi på bädda in. Det blir lite smått här, men vi rullar lite. Sen ska man faktiskt gå ner här och det är viktigt att man då klickar i den här som heter använd gammal inbäddningskod. Det är den som funkar. Och här kan du då välja vilken storlek man vill ha. Antingen direkt så här. Och då ändrar den också storlek direkt. Eller så kan man då skriva in manuellt också. Då får man en kod här och den kopierar vi då. Så, nu går vi tillbaka till här och vi tar ett helt nytt meddelande. Så går vi ner lite grann, sådär, och så tar vi källa och klistrar in den här, så. Och sen gäller det att trycka på spara och då hoppas jag att allting har funkat som det ska. Och visst, där var den. Ja, det var det hela, så... Lycka till med att göra din YouTube-film.